Det är matlagning på hög nivå. Vi är tre man i en bur. Tre man i en bur. En härlig fetaost och rödlökssallad. Och i ugnen har vi, jag ska öppna, kycklingfiléer med vitlök, rödlök. Förrätten kommer bli så jävla god. Med lite röra på. Och så ska det i tomaterna här, ska i rucola-salladen. Och mozzarellan till förrätten. Ja, så bra.